det som jag fann den. Den låg och glittrade i sanden. Det var en flaska med ett brev ifrån en sjöman på en öde ö. Han flöt i landeskeppets stranda och var så ensam där han vandrade. Det stod i brevet som han sände i en flaska från en öde ö. Han var så ensam där på den ensliga ön och längtar varje dag. Han längtar efter en flicka skön, en vän att hålla av. Hans båt förliste på atollen, men han blev räddad väl behållen. Det stod i brevet som han sände i en flaska från en öde ö. Och det är klart att jag blev ledsen, för han skrev inget om adressen. I brevet som han la i flaskan som han sände från en öde ö. Om jag for dit med nästa skuta, kärlek skulle jag få njuta. Det stod i brevet som han sände i en flaska från en öde ö. Han skrev, hans hår var blont och hans ögon var blå. Hans huvud var brynt av sol. Han ville ha något att titta på och helst någonting i kjol. Men tänk så sorgligt utan måtta, år 1888. Var det daterat detta brev ifrån en sjöman på en öde ö? Det var daterat 1888.